Jaha, då var det dags att testa en hi-hat. En sån här blank och fin Siljan A-Custom. Det här är en 14-tums Master Sound. Master Sound har ju ett veckat underlock som gör att den blir lite diskantigare, lite skramligare. Och att när man stampar så kommer luften ut, vilket gör att det blir lite tydligare. Tydligare sound och lite speciellt sound. En sån här Siljan A-Custom 14-tums Master Sound Hi-Hat låter så här. Ja, gammal farbror blir trött. 14-tums A Custom Master Sound Hi-Hat finns på Slagverkskompaniet om man tycker om den hi-haten. Tack.